Okej, så innan videon startar vill jag bara säga att den här videon är ett samarbete med Ubisoft. Jag kommer länka spelet i beskrivningen. I den här videon kör jag med ett par norskar och ett par danskar. Så därför är det så här, snackar engelska ibland och typ, ja, ibland snackar de norska och danska och jag fattar ingenting och ja. Men skitsamma, vi hade riktigt, riktigt kul. Så glöm inte att tumma upp den här videon så kör vi igång. Men så vi kan bara begynna då egentligen. Yes, let's go man. Jag stammar för att vi har en team captain. Ja, det är inte jag för jag är så jävla dålig på det alltså. Och jag vill alla inte för att ingen förstår mig. Jag förstår inte. Jag tycker han Lasse PVP, eller vad heter du? Lasse, alla får. Ja, Lasse med hatten, du. Lasse med hatten. Lasse, ja men vad heter du då? Jag heter Lasse Vestergaard, men det är väl ingen som kan förstå vad det är jag säger det nu, så det är okej. Ja men då säger vi Lasse, det går fint. Lasse, ja. My man. Som perplexed. Det är bra. Det är jättebra. Lead the way. I lead the way. Okay, well then let's get inside the minibus and let's go for a ride. Jag också med dig. Jag åker cross. Jo då, vi får. Oh, what the fuck? Vad händer? Nej, vänta, va? Jag kan inte styra min cross. Jag chillar upp det ner här nu. Like, is anyone actually good at driving these cars? I'm just asking. I am very good. There's some bad guys over here. Go. What are we doing? Nej, what the fuck? Let's pause him there. Vi kan dreje de der, hvad hedder det, bad guys der. Here we go. Hold the skud på os derovre. Det var en granat. Drag out, eat it, fuckers. Bagger. Jag är den bästa. Hej då. Sätt mig bak. Men vi följ den gula. Oh nice car. Hey, what the fuck, en jävla Lambo. Oh Bolivia. What the fuck, en Lambo. Take the Lambo man. Oh shit. Going to like speak in English because none of us understand each other. I got the Lambo. Nice. Sampa. Du har nødt til å rette meg. Hva? Vi er alle døde. Aha, oi. you need to revive us, man. But, folk skjuter meg der. I just died. Hei da. Nei. Nei, fy faen. Tampa, det der er din feil. Hei, forlåt. Do you guys want to go somewhere, or do we want to... Follow this yellow thing. Follow the yellow thing, okay. Yeah. Kom en bil her, la oss ta en bil. Ja, men det är ingen Lambo, jag vill ha en Lambo. Fan, vi måste Lambo. Vi måste ha en Lambo. I'm a very good driver, you know? Kanske... Oj! Oj! Vad fan, det är bilen, det är inte mitt fel! Fy fan. Och fy fan. Helt enkelt, jag försöker köra bra, men det går ju inte. Nej! Stampe! Nej! Jag försökte putta ner det. Jag har ingen aning. Are we just following, like, the yellow road? Or? Nu ska vi i bursdag. Till, we are going to the first mission. Hey, perhaps you haven't accepted the same mission like the one. Oh, there we go. Oh, shit. Nej, Sampe! Vad lever I då? Vi kan bara höra dig skriva. Om den här bilen kommer fan explodera snart. Då åkte jag fel. Let's get a new car. I'm... Oh, herregud. It's all good. Like... Ja, du, jag kör med den här. Jag tycker den är nice. One second. I'm inside of the car. I don't even know anymore. Let's go. Woo! Okay. I'm dead. Nice. I need a revive, guys. Thank you very much, dude. Maybe we should shoot him. Like, okay, guys, there are these green supplies all over the place. You can pick on them. People like you. Hey, there we go. Well, let's continue then. Let's get a family trip. Yeah. Kom in i min bim. Jag sitter här. Sami, kom. Nej men jag tar en cross. Let's roll. Ta någon cross. Jag åker cross. En cross. Okej, vi tar bimman. Jag åker motorcykel. Okej, let's see who gets down there the fastest. Okej, guys, we're going to take a shortcut. Don't worry. I will take a genväg. Oj! Oj, tja! Vad fan gör ni? Kører de her biler hen i det her spil her, det er så afsindigt svært. Hvad for? Let's go. Come on, guys. Oh, what the fuck gør jeg nu? Det var ikke så bra idé. Ja, jeg er jättelångt kvar. Altså, ni måste typ komme og hente mig, så jeg ved ikke, hvor jeg er. Åh, nej. Det der var... Ja, man kan jo åke i vattnet. Sampe, what are you doing all over there? I don't know, man.
But I'm here now. Attack the spawn, dude. Yeah. What up? What up? What up? Let's go, guys. Somebody took my hand to put it in, but no fear at all. Let's go. Let's kill. Let's kill. Whoa! Are they all? I think so. Oh, wait, there's a grab we should go. Then we're gonna lead this guy, apparently. Okay, guys, do some squats in the meantime, okay? Okay, okay. Nice form, nice form, man. Men vad gör han, den där gula snubben? Han ska följa efter oss. Kolla, kom, vi åker i helikopter. Tör vi ta helikoptern? Har ni någon som helst idé omkring hur svårt den är, Petin? Like, it's really hard to use, but... No. Kör på. Like last time when I played with fans. Hallå, han måste med. It just crashed immediately. So I want to see how you do it. Han måste också med. No, I know how to use this. I believe in you. Shuffle. Okay, let's go guys. Dansken har sin troen på dig Sampa. Nu må du. Nej. Dude, if we crash, we don't have any parachutes yet. Okay. We cannot survive if you crash just one. No. It's okay, guys. Kom igen nu, för Sverige! För Sverige! För Danmark, för Bimmer, ja. För Bimmer, kom igen nu! Skål till Bimmer. This is it. Beautiful. Thank you. Flott arbeid. Det ryker för fan, nu kommer vi gå sönder nu. Mission complete, Mass Expert. Woo! Nej! Good. We have to celebrate. Yeah. Okay. That. So. Did some day some fire thing in Sweden or Norway? That's how you celebrate things in Norway or Sweden. Yeah. You broke. Aye. Moshpit. Moshpit. Sampa. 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 What are you doing? Okay, guys, shoot preps down. Yeah. Preps, get down here. Kan den börja brinna någon gång? Ah, man, dog! Norsk slang. Ja, preps, lär mig någon slang. Liksom. Liksom. Nej, liksom. Det är inget slang. Jo. Nej, det är det inte. Är det inte bara liksom? Jo, det är ju egentligen liksom. Okej. Fan! Okej, jag ska göra en väldigt YOLO-grej nu. Fan! Whoop! Åh, herregud, det var en riktigt dum idé av mig. Åh, jag dog. Sample, varför är du 1,1 kilometer väck för oss andra? Jag vet inte, jag kommer dö, jag dog. Det är ju en trafikolycka, det är en jävla massa bil. Oj, shit! Spot min mapp! Oj, shit! Spot min mapp! Why would you throw up my car like that, dude? Sorry. Nej, det var inte meningen alltså. Sampa! Nej men vad fan, mitt jävla däck alltså! Sampa, get away! Shoot Sampa, guys! Alltså, what the fuck you! Min kar stanna helt! Kom. You're almost there! Fuck you! Sampa, come on! Sampa! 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 Nej! Vad? Sampa, are you sure about this? Yes, I'm very sure. No, wait. No, let's go. Wait. Let's go, man. Nej! Family road trip. Yeah. Let's kill some people. Sampa for fun. Sampa. Vadå? Det är din fel! Ditt fel! Helvete! Är det mitt fel? Det är inte samma fel. Guys, we gotta defend the radio, it's us. All right. You know what, I'm global. Global light. Global, silver, yeah. Jävlar! Guys, you know who Harakiri-gubben is? No what? Harakiri-gubben, he is a korv-gubbe. Oh yeah. You know who he is? Nej. Harakiri. Harakiri Helldog. Jag vet inte vad Harakiri det är, men jag vet inte vad det är du snackar omkring så där. Jag fattar inte ett skit, men det är en gubbe som heter Harakiri här. Ja. Han har världens starkaste korv. Visst vi är i Sverige så må vi checka. Ja, gå till Harakiri, Gamla stan. Hey, side mission complete. Hey! Hey! Yeah, squats. Et sekund, giv mig lige to sekunder, jeg skal lige derhen. Jeg er ikke sammen med jer. Det er sådan, at I kører bil i Norge eller Sverige eller hvad? Og med hvor? Jeg sitter fast. Hey, kolla mig her uppe, kolla mig, Lars. Nej, det er ikke du. Hatten. Du står der, det er jo. Kolla, jeg sitter fast med min bil her. Hopp ned da. Way! Oh, didn't you just say earlier that you were in global?
Yeah, I'm Global Light. Plebs for fun. Okay, give me one second. Yeah, yeah. What the fuck was that? What? Like, you gotta land the vehicle, like, fast. Because these guys are in... Oh, shit. Let's go, let's go, let's go, let's go. Needly landing. Shit balls. This is bad, you guys. Very bad. Jag dör nu, hejdå. Ja, upp och stå, ut och gå. Okej, jag är död igen. Jag ligger här död och du hjälper inte mig. Jag hade Sampe. Sampe. Tackar, tackar hatten. Lasse med hatten. Det gick bra, det gick bra. Du är riktig brorsa. Riktig brorsa. Pölse. Korv? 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 Anyone korv? Yeah. Korv? Wow. My god. This is COD, Modern Warfare 2. Ja. Oop! I'm dead guys. Nej, fan igen! Igen! Nu jävla dödar vi dem, kom igen! What the fuck man! Oh shit! Okej, där kom det en helikopter. Nu är vi beskudda, nu är vi verkligen mer beskudda. Jag är fan död alltså. Ah nej, du då! Fuck! Dada den, dada! Tänk dada! Teamwork fick jag nog! Go, go, mission complete! Well done team! Sampe! Hey. Sampe is the bad guy. Se Global Elite Skills nu. No. Ladies and gentlemen, Global Elite Skills. Kill in action. Jag tror inte vi hade fått den jobben här. Ja. Well. Jag fattar inte. I don't understand you, dude, but I don't know about you guys, but I really wanna like kill Sampe, seeing killed me last time. That's not fair. Doing it for Denmark. Get over here. Like, it lost him out then. Yeah, put this in the montage. Oh God, no. No. Sampe. One second. Evan, didn't Pino do that? That's good enough ending. Ah! Dying. Easy.